Hejsan allesammans och välkomna till det enligt föranmälningarna mest populära seminariet idag. Det känns jättekul, tycker jag, som ska hålla i spakarna lite grann. Jag heter Erik Aroy, jag jobbar som utredare med utbildnings- och forskningspolitiskt ansvar på TCO. Det är fantastiskt roligt. Och idag ska vi då, som ni säkert redan har förstått, prata just här. Nu ska vi prata om utbildning under rubriken "Behövs det mer och bättre utbildning i framtiden?" Och till vår hjälp så har vi lite olika kloka personer som kommer komma upp i etapper. Jag ska presentera liksom ingången lite grann, för att som sig bör på en framtidskonferens så ligger tidshorisonten även på detta seminariet ett par 10 år framåt, kanske 20-30 år framåt. Där tänker vi någonstans. Var befinner vi oss då? Utgångspunkten är att om vi befinner oss mitt under en strukturomvandling av arbetsmarknaden, så måste motsvarande förekomma eller komma när det kommer till utbildnings- och kompetensförsörjningssystemet också. Det påpekas ofta också, men allt för sällan så lyckas man sätta fingret på hur och vad den här förändringen bör bestå i. Så det ska vi försöka bena ut lite grann på olika sätt, identifiera utmaningar och möjligheter och sådär. Och vi ska börja med en framåtblickande, liksom in i spåkulan titt, med hjälp av ett analysföretag som heter Ungdomsbarometern. De kommer att presentera sig själva. Ulrik Simonsson från Ungdomsbarometern kommer att prata om vad unga idag tänker kring utbildningsval och vilka förväntningar man har på arbetsmarknaden. Efter det så kommer vi ha 2 stycken myndighetschefer, tillika utbildningsanordnare eller utbildningsexperter. Pam Fredman som är rektor för Göteborgs universitet och Thomas Persson som är generaldirektör för Myndigheten för yrkeshögskolan. De kommer tala lite grann om vad de menar att tänker att deras efterträdare på något plan, vilket landskap verkar de i utifrån de lärdomar som vi kan och bör dra i om hur det ser ut idag. Sen kommer såklart också ha politiken med i spelet, peka ut lite politiska utmaningar och vad innebär det här i termer av vår behov av politiskt ledarskap. Vad måste politiken vara förmögen att adressera för att styra systemen liksom rätt? Och då har vi 2 stycken idag, inflytelserika unga politiker ska jag säga. Dels Ida Drougge som sitter i utbildningsutskottet för Moderaterna och Filip Botström som är ordförande för SSU. Och därefter så har vi fått lite tid för frågor och sådär. Men nu har jag talat nog för nu. Och välkommen upp på scenen Ulrik Simonsson, vd för Ungdomsbarometern. Varmt applåd. Tack så mycket. Jag tar det som att det här är den här klickapparaten, Erik. En grön, en röd och en kul knapp. Kul att vara här. Ulrik Simonsson som sagt, vd på Ungdomsbarometern. Ett analysföretag som är specialiserat på ungdomsfrågor. Och ska man säga det på ett enklare sätt så gör vi undersökningar bland unga, tolkar resultaten och rådger också olika ungdomsrelaterade frågor. Och en stor del av vår verksamhet handlar naturligtvis om utbildning och kompetensförsörjning. Det är lite olika perspektiv och tidshorisonter. Jag kommer lite till hur jag ska lägga upp det här idag, men vi jobbar både med enskilda utbildningsanordnare, det kan vara en högstadieskola, en gymnasieskola eller ett lärosäte. Men också med huvudmän, friskolor, kommunala huvudmän. Såväl som fackförbund, branschorganisationer och liknande. De här jobbar skapar lite olika tidshorisonter i sin tur. En gymnasieskola är ju intresserad av att få fler elever till fler sökande till årskurs 1 kommande termin. Ett fack eller en branschorganisation kanske har ett lite längre tidshorisont om man vill få fler unga och vilja bli lärare eller ingenjörer eller någonting annat som ju efterfrågas på arbetsmarknaden. Så min utgångspunkt idag, Erik har ju bett mig prata på ett 20-års perspektiv då, och det är ju både lätt och svårt att göra det. Så kom ihåg att som det fungerar i Sverige idag så pratar vi om någon som går på högstadiet, det är 13-15 år gammal. Så är det ju faktiskt vid en etableringsålder på 29, någonstans 16-17 år tills de etablerar sig på arbetsmarknaden. Nu talar jag utifrån oss som det ser ut idag, men det har ju varit en trend under lång tid att unga etablerar sig allt senare.
Så av den anledningen jag faktiskt börja med att titta på det perspektivet, vad som figurerar i en högstadieelevs huvud när man tänker kring framtiden. Det kan man ju diskutera på massa olika sätt. Jag tänkte att vi skulle kolla på det kanske allra mest konkreta i fråga om framtiden när man pratar med gymnasieelever. Och det handlar ju om gymnasievalet. Gymnasievalet i sin tur är egentligen två olika val. Man kan ju prata om ett skolval och ett programval. Skolvalet kanske många gånger upplevs som viktigare för individen. Det är ju den miljö man ska befinna sig i kommande 3 år. Men programvalet är naturligtvis också väldigt viktigt. Inte minst för vilka möjligheter man ska ha att göra det man nu vill göra framåt. Och ur samhällsperspektiv så skulle jag nog säga att programvalet är väsentligt viktigare än skolvalet. I alla fall om man tittar på arbetsmarknaden. Jag kan säga att de siffror som jag kommer redovisa kommer från en nationell undersökning som vi på Ungdomsbarometern genomfört sedan 1991. Titta på 15-24-åringar. Här har då bara brutit ut 15-åringar, det vill säga de som går på högstadiet. Och utan att visa några siffror så blir det här ändå någon typ av topplista. Vad man har tankarna inför gymnasievalet, men också vad man har tankarna inför framtiden. Vad tror du kommer avgöra vilket gymnasieprogram du väljer, och högst upp på den här listan kommer då intresse för ämnesinriktningen. Kan man prata om på ganska många olika sätt. Det finns en hel del som gillar att ondgöra sig över det här att unga bara väljer utifrån intresse och inte alls bryr sig om jobben. Jag kommer till det om en liten stund, men till att börja med så kan vi konstatera att ja, det stämmer ju rätt väl att intresse är viktigt i alla ungas så kallade framtidsval. Få kan tänka sig att göra någonting som de är ointresserade av. Sen om det är att välja att gå på natur fast att man är mest intresserad av att laga mat, eller om det handlar om att väl läsa en sjuksköterskeutbildning senare fast man helst av allt vill bli ingenjör. Det kan man vrida och vända lite på, men få kan tänka sig att göra något som de är helt ointresserade av. Och det kommer väldigt högt upp när man frågar unga själva vad som är viktigt i alla framtidsval, som sagt. Som sagt, det finns ju en hel del då som inte tycker att unga borde välja på det här sättet. Branscher som söker efter arbetskraft, exempelvis. Säger, här finns ju 10 000 jobb. Kom till oss. För väljer de inte våra utbildningar för? Men då brukar jag ställa en sån motfråga som nästan blir lite retorisk. Okej, men strunt i de där ungdomarna där ute då. Vad säger du till dina egna barn för någonting? Men då brukar jag säga någonting i stil. Men välj någonting som du är intresserad av. För är du intresserad av det kommer du bli bra på det. Och blir du bra på det så kommer det lösa sig för dig i framtiden. Det här har faktiskt undersökts också, en studie som jag såg för ett par månader sedan bland tonårsföräldrar, där man ställt just frågan, vad säger man för någonting till sina barn? Ja, 8 av 10 sätter intresse högst. Det är det som man tycker att ens egna barn ska välja då utifrån. Och då är det inte så konstigt att en sån här lista ser ut på det här sättet. Ska vi ändra på det här, ja, då är det inte ungdomarna tror jag som vi ska ändra på bara, utan det är ganska mycket i samhället som måste förändras. Men på andra plats då, att det är många valmöjligheter efter gymnasiet. Vad handlar det om för någonting? Ja, i grund och botten var jag inne på det innan. Det är ganska långt från att man väljer till gymnasiet till att man etablerar sig på arbetsmarknaden. Och kunskapen om hur den där arbetsmarknaden ser ut idag, och för den delen kommer att se ut om 15 år, är ju väldigt, väldigt dålig, måste man säga, bland många unga. Ibland har man sådana här undersökningar som man kan tycka är lite fåniga, att unga känner bara till x antal jobb. Vi kan lite strunta i hur många yrken man känner till i sig, men generellt kunskaperna om hur det fungerar på en arbetsplats, hur arbetsmarknaden fungerar, är ganska dålig bland svenska 15-åringar. Jag tycker kanske inte så konstigt, men det skulle klart vara önskvärt att det skulle ut på något annat sätt. Men som av en konsekvens, bland annat den här dåliga kunskapen, men också den här osäkerheten kring hur arbetsmarknaden faktiskt kommer att se ut i framtiden, så väljer många utifrån någonting som vi kallar för en alla dörrar öppna mentalitet. Där man försöker göra så breda val som möjligt. Jag vet inte vad jag vill göra för någonting idag. Varannan dag så läser jag i sociala medier om 10 yrken som inte fanns för 5 år sedan. Och nästa dag så läser jag om 2 miljoner jobb som inte kommer finnas kvar om 10 år. Vad ska jag välja då? Jag försöker nog göra någonting som är väldigt brett, som gör att jag kan ändra på mig senare. Och som sagt, många valmöjligheter kommer på andra plats.
Sen kommer då kunskap jag tror jag behöver i framtiden. Och det skulle man ju kunna prata väldigt mycket om också. Jag kommer lämna den lite där här nu. Det är trots allt själva utbildningens innehåll. På fjärde plats då. Behörighet till en högre utbildning jag vill läsa. Ja, alltså, om man ska, vi har hållit på sedan 1991 som sagt. Då ska man prata om två stora saker som har hänt sedan dess bland unga i utbildningsfrågor. Så är det att som sagt, fler och fler väljer på intresse. Och fler vill utbilda sig längre. Man vill ha mer utbildning. Och det här med behörigheten. Det har ju debatterats flitigt naturligtvis kring gymnasiereformen, Gy 11. Jag tänkte kanske lämna den diskussionen där hem nu. Men det är viktigt för många unga att läsa vidare. Men jag skulle säga att det är ännu viktigare för unga att ha möjligheten att läsa vidare. Det är alltså inte så att det är så försäkligt många fler som vill läsa vidare nu jämfört med 2011 som gör att söktrycket i yrkesprogrammen minskar. Det är inte det stora grejen. Den stora grejen är att fler och fler känner att de kanske borde ha möjligheten att kunna läsa vidare. Sen då, på femte plats här, då kommer jobben. Jobb alltså direkt efter gymnasiet. Och om jag nu ska lägga på någon sorts siffror kring det här så kan man se lite hur de olika grejerna förhåller sig. Vi kan ju se att intresse sticker ut i toppen som det allra viktigaste. Sen kommer valmöjligheterna då. Men det är rätt viktigt när man diskuterar de här frågorna att faktiskt dela upp unga. Och jag ska inte dela upp dem som man kanske alltid gör, utan jag ska dela upp dem utifrån vilken typ av program man kan tänka sig. Och eller rätt sagt tror att man kommer läsa. För då ser vi ju ganska stora skillnader. Inte i fråga om intresse. Oavsett om man ska välja fordon och transport, el och energi eller vård och omsorg eller vad det är för någonting, yrkesprogrammen. Så vill man vara intresserad av det man gör eller om man ska välja samhälle, natur eller högskoleförmedlande program. Där är det liksom ingen skillnad. Valmöjligheterna, ja det är skillnad. De som väljer yrkesprogram idag är ändå i någon utsträckning säkrare på vad de vill göra. De vet i alla fall att de vill ha ett jobb och de försöker också få ett jobb som ligger i linje med det gymnasieprogram som de väljer. Men sen såklart lite längre ner då kommer de stora skillnaderna. I fråga om behörighet till högre utbildning. Här kan vi se att det är mycket viktigare för de som ska välja högskoleförberedande program. Medan jobb direkt efter gymnasiet är i princip bara viktigt för de som ska välja yrkesprogram. Så det finns lite skillnader här emellan. Och ska man vända tillbaka lite till gymnasiereformen ändå så... Jag ser inte, det största problemet är inte de som vet att de vill läsa vidare helt tvärsäkert. De har nog reformen varit bra för. De som tvärsäkert vet att de absolut inte vill läsa vidare. Ja, de kan möjligen få fått problem med att de går på program som har lite lägre status än vad de hade tidigare. Men problemet är de i mitten. De som idag väljer ett högskoleförberedande program för att de är osäkra på vad de vill göra senare. De hade kanske tids bättre någon annanstans. Men okej, men om intresse då ändå någonstans är så viktigt i alla utbildningsval. Då blir det såklart relevant att förhålla sig till vad unga är intresserade av för någonting. Och det här kan man mäta på massa olika sätt naturligtvis. Men jag tänkte jag skulle visa en lite rolig bild för er. Det här är faktiskt inte svaret på frågan vad unga är intresserade av. Man skulle kunna tro det. Men det här är svaret på frågan hur unga beskriver sig själva. Vi brukar tala om identiteter eller någon sån subkulturer. Så när vi tagit fram det har vi först suttit i fokusgrupper och pratat om hur skulle man kunna beskriva sig själv, hur skulle man beskriva andra unga? Och sen har vi gjort en enkätfråga utav det, den innehåller nästan 50 stycken sådana här, så den är ganska lång. Men här kan vi se svaren då, ju större ett ord är desto fler som beskriver sig själv som det. Men vad vi ser är att det finns ju en väldigt tydlig sammankoppling mellan hur man beskriver sig själv i fråga om identitet och vilka intressen man har. Så någonstans är det här en ganska bra karta till ungas utbildningsval också. Kanske inte på vad namnet på gymnasieprogrammet eller för den delen den högre utbildningen är. Men en idé kanske om vilken typ av innehåll som man egentligen skulle vilja ha. Man pratar om att framförallt ett yngre killar är svåra att motivera i skolan. En av fyra beskriver sig själva som gamers. Finns det någonting man kan lära sig därutifrån? Och en av fyra, då pratar vi om unga totalt. Pratar vi om killar specifikt så är det 4 av 10 som beskriver sig som gamers. Bland tjejer är det knappt 1 av 10 då. Feminist. Jämställdhet, jätteviktig fråga. För alla unga skulle jag säga, inte bara tjejer. Miljöven, hundmänniska och så vidare. Sen kan man ju grotta ner sig lite mer här. Det här pratar jag om stora ord och gamer 1 av 4. Miljöven 1 av 5.
finns ju små ord som är lite roliga att fundera kring här. Den 1% som beskrivs som emos, vad vill de utbilda sig till? 2% stekare, finns det fortfarande kvar? Slackers, 2% någonstans. Och så vidare. Så det här är, jag tycker på ett sätt är det här egentligen en bättre karta till ungas utbildningsval över tid än att bara titta utbildningsstatistiken och de exakta programnamn som de letar efter. För någonstans är det här som man söker efter. Okej, men nu har de pratat om utbildning. Ja, men det är ju ändå jobben då. Någonstans ska de väl ha ett jobb? Absolut. Det är lätt att glömma bort det. Att även om många vill ha breda valmöjligheter i sitt gymnasieval och även därefter, så själva målet med den här resan, den skiljer sig inte särskilt mycket från tidigare generationer. Här ser vi de frågor som är ställd till de som uppger att de vill studera vidare. Det här är inte bara högstadieelever nu. Där är alla unga mellan 15 och 24. Så det är en väldigt stor andel som vill läsa vidare. Och så får de då frågan, men varför vill du göra det då? Och det är en ganska lång fråga, det här kommer inte gå in på alla svarsalternativ. Men vi kan ändå se att i toppen här, då hamnar ju mer attraktiv på arbetsmarknaden. Så fler vill studera vidare, man vill studera saker som man är intresserad av, men målet är fortfarande nog detsamma som det varit tidigare, nämligen att man ska kunna få ett jobb. Och så tillbaka till förra bilden då. Kanske med någonting som man är intresserad av dessutom. För på annat plats här, krävs för att kunna få mitt drömjobb eller det yrke jag siktar på. Och pratar man om det i sin tur, då är det då tillbaka till det jag var inne på precis. Nämligen någonting som man tycker är intressant. Man försöker helt enkelt att kombinera de här två olika perspektiven. Intresse och arbetsmarknad. För de som väljer ett yrkesprogram på gymnasiet, då är det här ett treårsperspektiv. För den som väljer ett högskoleförenade program på gymnasiet så är det ju då i sanningens namn i alla fall ett 15-års perspektiv. Men kanske till och med 20 år. Och kanske längre än så. För det vi kan se när man följer unga lite längre upp, alltså förbi 24 som vi normalt undersöker, det är att det här med valfrihet och valmöjligheter, det försvinner ju inte riktigt. Det kan säkert en hel del här inne känna igen sig också. Ja, men vadå, varför är det bara unga som ska ha valfriheter? När vi intervjuar 30-35-åringar, då säger de ungefär samma sak. Ja, men det är viktigt för mig att ha många valmöjligheter framåt. Ska jag byta jobb idag, då är det viktigt att jag känner att det inte är en återvändsgräns som jag väljer in mot. Och där tror jag att unga idag är egentligen ännu mer vana att resonera utifrån. Att man känner någonstans att ja, men jag kan göra en grej här, jag ska utbilda mig till någonting. Men inte säkert att jag vill göra det resten av livet. Inte minst för de intressena som vi såg på föregående sida kan ju trots allt ändras också. Och då kanske det ändras om man vill göra vad man vill arbeta med för någonting också. Jag har gått lite kring, som katten kring het gröt då, kring den frågan. Men vi tänkte att vi skulle ta och kika på den ändå. Vad av förarna känns viktigast i ditt framtida arbetsliv eller på din framtida arbetsplats? Och du kan inte förvåna någon att få arbeta med någonting jag verkligen är intresserad av kommer högst upp. Jag har sagt att föräldrarna spelar in här, man resonerar på det sättet, unga själva resonerar på det sättet. Och dessutom, jag ska kanske lägga till en tredje, jag vet att det är lite digitaliseringsfokus här idag också. Det spelar naturligtvis in där också. Man är rätt van att hela tiden få stimulans kring sina intressen. När 96% har en smartphone i handen så finns det egentligen aldrig någon anledning längre att ha tråkigt. Kommer kunna säga. Men på andra plats här, då kommer kul kollegor, social gemenskap på jobbet. Jag tycker det är rätt kul faktiskt att det kommer så högt upp. Därför man ser ju någonting mer med jobbet än bara de omedelbara arbetsuppgifterna som man ska utföra. Sen kan man ha bra balans mellan arbete och fritid. Det kan man väl tolka som att man inte vill göra på jobbet hela tiden, hur roligt det än är. Sen kommer bra chef, ledarskap. Därefter kommer hög lön, som många brukar gissa att det ska komma högst upp. Men det är femte plats. Det är mjuka värden som kommer före de hårda. När man då säger att det ska vara intresse på arbetsplatsen, det ska vara kul kollegor, det ska vara bra balans mellan arbete och fritid, så kan man ju fundera lite kring, ja, men hur ser en sån arbetsplats då egentligen ut? Jag tycker att det här är en lite intressant tankefigur som ju faktiskt också finns i verkligheten. Det här är ett Google-kontor och de kommer ju alltid högst upp i alla rankinglistor över vilka som är världens mest attraktiva arbetsgivare. Tyvärr är det bara killar på den här bilden, men jag tycker den är ganska bra ändå. Det här är inte
på ett sätt är det inte kontoret, för de jobbar kanske inte här. Eller gör de det? Där har ju Google gjort massa studier och kommit fram till att deras bästa idéer som har blivit deras riktigt stora grejer, de har ju inte uppstått när någon själv har suttit framför sin dator och funderat och tänkt stora tankar. Utan de har uppkommit precis i de här miljöerna där anställda kan träffa varandra, ha trevligt, men också faktiskt jobba, fast kanske på ett lite annorlunda sätt. Så att Google bygger miljöer som stimulerar till att ha roligt på jobbet. Men folk är fortfarande på jobbet. Det ska man inte glömma bort. Och såklart, unga gamers skulle ju älska att jobba i den här miljön, men faktiskt många andra också. Sen är det en lite manlig sin attribut. Man skulle kunna tänka sig andra saker i en sån här miljö, naturligtvis. Men jag tycker ändå att det är viktigt att ta med sig som en tankefigur. Och det är ingen slump att det är startups just nu, eller startups sedan ett par år tillbaka, som kommer efter Google på de här listorna över världens mest attraktiva arbetsgivare. Det är klart att vi kan hitta många svenska unga som drömmer om att jobba på Google. Men minst lika många eller fler drömmer ju om Spotify, Klarna, Mojang eller någon av de andra. Och det är ju därför att de har varit tidiga i det här. Och en profetia framåt är väl kanske att fler kontor än idag kommer att se ut så här i alla fall. Om 20 år. Jag tänkte att jag skulle runda av med tre saker som jag inte hinner visa. Men däremot då, den allra sista saken ändå som man tycker man ska ta med sig när man pratar om unga och framtiden. Jag har pratat om den här alla dörrar öppna mentaliteten förut. Vi har pratat om att vi har en ganska sen etableringsålder. Men jag vill också nämna att unga har sitt mindset ändå på en arbetsmarknad som kommer att förändras. Man vet nog att man inte kommer kunna jobba med samma sak resten av livet. När vi frågar så tror man att man kommer att vara 3 år hos sin första arbetsgivare. Därefter så tror man att man kommer att ha 8 arbetsgivare under sin karriär. Och man tror då dessutom att man ska gå i pension vid 65. Och den kan man väl möjligen då fundera på om det kommer gå ihop. Men om det skulle gå ihop så betyder det att man kommer vara 5 år hos en arbetsgivare i snitt under karriären ungefär. Och då betyder det nog att vi kommer få se en ganska annorlunda arbetsmarknad som också kommer ställa ganska annorlunda krav på utbildningssystemet. Men det tänkte jag lite pegga upp för nästa diskussion. Stort tack! Tack. Ja, du kan spika av det. Tack, Ulrik. Jag kommer kalla upp dig sen. Kanon, toppen. Då tar vi upp Pam och Thomas. Pang på. Bra. Ja. Hej. Hej. Kul att ha er här. Som jag nämnde inledningsvis så har vi Pam Fredman här, som är rektor för Göteborgs universitet. Före detta ordförande för Sveriges universitet och högskoleförbund. Universitets- och högskoleförbund ska jag säga. Professor i neurokemi. Mm. Kanske vi kan återkomma till hur det fältet ser ut i framtiden. Thomas Persson, generaldirektör för Myndigheten för yrkeshögskolan. Superkul. Jag tänkte börja med att recitera ett folkkärt tv-program utifrån det som ni hört Ulrik visa och prata om nu. Och sen så, nu var du inte här förmiddags, men du var i alla fall. Så det som kanske nämndes då under förmiddags, passet innan lunch där. Som man säger i På spåret, vart är vi på väg? Och mer specifikt, vart är yrkeshögskolan respektive akademin rimligen på väg? Den öppna frågan börjar vi med. Thomas, du kan börja. Åh, det var väldigt svårt. Ja. Jag tänker, om man ändå på något sätt ska kommentera det Ulrik var inne på, så tycker jag att beskrivningen av det här valet när man är 15-16 år känns väldigt konstigt. Alltså det känns som att det här valet sker i någon form av vakuum. Det finns inte så mycket information om hur ser arbetsmarknaden ut. Det verkar vara ett val som sker väldigt tidigt i livet. Det styrs väldigt mycket av intresse. Intressen ändras. Jag antar att det gäller även er som sitter, åtminstone mina intressen har förändrats väldigt mycket under livet. Och andra individuella behov förändras. Så jag tycker på något sätt att det här valet av gymnasieskola och så småningom också då någon eftergymnasial utbildning, att det är liksom för definitivt. Alltså man tar väldigt stora beslut väldigt tidigt. Jag skulle vilja tänka ett utbildningssystem där man kunde börja göra val som man faktiskt sen kan ändra och komplettera över tid. Så tänkte jag när jag hörde Ulrik.
Pam, mm. tänker du? Intresset, är det rätt att det styr i valen till högskolan? Ja, och det kan man säga, det är ju allmänt känt att vi vet att de som har ett intresse för de utbildningarna går in på, de kommer att klara utbildningarna, de kommer också lyckas med sina intressen ute på arbetsmarknaden med de jobbar. Det jag skulle vilja reflektera över som kom fram i den här dragningen, dels så tycker jag det är viktigt att säga att med de perspektiven vi har så är det ju inte som så att vi ska prata om vad bara ungdomar vet idag. Vi har ju en hel arbetsmarknad, de som är redan ute idag, som kommer att förändra sig i den här stegen. Och om 20 år så kanske de inte alls gör det de är. Så som utbildningsanordnare så är det ju som så att vi ska ju se en studentpopulation som kommer att vara mycket mer varierande framöver. Och det som togs upp här att göra val tidigt, så reflekterar vi måste också få någonting som har diskuterats mycket. Vi måste kunna validera annan kunskap in på högskolan. Inte en examen som existerade för 20 år sedan. En examen som inte ens finns utomlands eller någonting så. Det måste vi bli jättebra på, för här kommer det komma nya kompetenser som vill fylla på sitt. En tredje sak som jag tycker var jätteviktigt i den dragningen som var, vi pratar om att alla ska sitta hemma vid sin egen dator. Universiteten är ju så långsamma med att utveckla sig själva så att vi inte har distansutbildningar. Människor vill jobba med varandra och det är mötet mellan människor som skapar. Och det är det som jag tycker den akademiska delen är viktig för seminarieverksamheten, att vi får med detta perspektiv. Där tyckte jag att det var väldigt roligt att få in det. Så du tror inte på fler distansutbildningar? Jag tror att det är ett komplement, men det talar ju tydligt för att man vill jobba ihop med andra människor. Det är där kreativiteten ligger, att möta nya kunskaper. Ett annat sätt att ta reda på hur intressena faller ut är att titta på ansökningsstatistiken, och så kan vi pröva det lite grann mot de prognoser vi fick under förmiddagen om hur strukturomvandlingen kommer liksom ta sig uttryck i termer av vilka jobb som försvinner och så där. Jag tittade på för universitet och högskolor respektive yrkeshögskolor var för sig då topp 10. Jag ska liksom inte rabbla igenom dem, men jag kan ju konstatera att på första platsen i antal ansökningar inför höstterminen så låg juristprogrammet på Stockholms universitet. Andra plats kom juristutbildningen på Uppsala universitet, sen motsvarande på GU, sen på LU, sen kom läkarprogrammet på KI. På sjätte plats kom socionomprogrammet på SU, och det är den största avvikelsen så att säga i hur det sen ser ut fram till plats 20 egentligen. Och det antal ansökningar i förstahandsval så ser fördelningen lite annorlunda ut, men det är på samma sätt. Det är liksom, det är väldigt tydliga professionsinriktade långa utbildningar som är de populära och blir bara mer och mer populära över tid. TCO konstaterade förra året i en rapport att vi ser hur utbudet av utbildning blir drar åt det hållet, att de fristående kurserna blir färre och färre. De längre utbildningarna och programmen är fortfarande det som både lärosäten och studenter tycks prioritera. Är det en hållbar utveckling för utbildningssystemet på lite längre sikt? Nej, jag tror inte det. Jag tror att om vi pratar 20 år framöver så måste vi komma bort ifrån det här med väldigt långa program och att vi inte är förändringsbara. Jag tror fristående kurser och bygga ihop sina egna program kommer att vara en jätteviktig del. För att vi har ingen aning om vad det är för kompetens som kommer att behövas om 20 år. Det vore förmätet att säga detta. Hur många jurister jobbar som jurister? Hur många civilingenjörer jobbar som civilingenjörer? Hur många läkare jobbar som... Alltså alla de här delarna. Det är klart att de här professionsutbildningarna, de fyller andra platser, och det ger mig det här att arbetsmarknaden, vi har ingen aning om vad man kommer fråga efter, men arbetsmarknaden måste också se blandade kompetenser. Det finns människor med olika utbildningar som kan göra en hel rad olika arbetsuppgifter, och det tycker jag är viktigt. Så jag skulle vilja se till mina efterträdare så småningom att vi har ett system från finansieringssynpunkt och uppdrag från regeringen att vi faktiskt kan ta tillvara på det här med att bygga fristående kurser, ge möjligheter för att skapa nya utbildningar som inte ens vet finns idag, och att vi ger möjlighet för människor att komma in under resans gång i arbetslivet. Thomas, motsvarande liksom statistik för yrkeshögskolan, det ser redovisningen lite annorlunda ut, men de mest populära då sett till antal sökande per plats, hoppas att det här stämmer nu, men apotekstekniker på första plats, sen bankrådgivare, lokförare, tandsköterska, byggkonstruktör, hudterapeut, grafisk designer, CAD-konstruktör,
boendestödjare och fotograf. Och så liksom som fond mot det där så kan vi lägga då, i förmiddag så fick vi se under Anna Breman från Swedbanks presentation, liksom, sannolikheten att du kommer vara utbytt i framtiden. Då, personlig tränare hade, när ett då är helt säkert, då finns inte jobbet längre, då är hela jag utbytt. Så hade personlig tränare då, PT 0,007 punkters sannolikhet att vara utbytt, brandmän 0,17, ekonomer 0,43, maskinister 0,65, håll i nu, butiksbiträden 0,92, revisorer 0,94 och telefonförsäljare 0,99. Nu är inte det motsvarande yrken som toppade ansökning till yrkesskolan, men det finns ju helt klart likheter. Hur många liksom apotekstekniker behövs det kanske bara på 5 års sikt? Vad tänker du? Och vad börjar det för i termer av utmaningar för, ja, verkligen, för verkligen, verkligen. Nej, men jag skulle säga så här att om man ska ha yrkesutbildningar, och då skulle jag kunna prata om gymnasiet, yrkesskolan eller inom högskolesidan, då måste de ligga väldigt nära det arbetsliv som gör det, alltså där det händer. Så att man hela tiden ändrar innehållet i utbildningarna så att man lär sig de saker som på något sätt händer nu eller de saker som man tänker snart är på gång. Däremot kan naturligtvis yrkesutbildningar i någon mening inte vara oerhört långsiktiga och förbereda för det som händer i samhället i stort under, ja, om du tänker då 20-30 år framåt. Men en poäng som jag har är väl att när man pratar om framtida utbildningssystem, då tänker jag mig att ett svar på lösningen i att allting är så pass osäkert och saker och ting händer snabbt, det är naturligtvis att man har utbildningar som är lite längre, som är mer allmänna, man kanske till och med kan plocka ihop dem. Men så finns det också andra typer av utbildningar som är förhållandevis korta och som svarar mot ganska omedelbara behov på arbetsmarknaden. Och då tänker jag inte bara i näringslivet utan också i offentlig sektor. Ett bra exempel är väl, hur hanterar vi nu behovet av de yrken som finns inom skola, socialtjänst med anledning av migrationen förra året? Alltså någon måste ju göra någonting, och då kan man inte hålla på att utbilda människor i 5 år först, utan man måste tänka på ett annat sätt. Men om du säger då, lite kortare utbildningar som svarar mot ett direkt behov på arbetsmarknaden, det är ju lite krasst om det är någon skillnad som skiljer era, ja, båda verksamheter åt, förutom att man organiserar högre utbildning och yrkesutbildning på fundamentalt olika sätt i termer av utbildningsanordnare och så, medan ni myndigheter och så. Så låter det som att du säger att yrkesskolan har svaret på det hela. Å andra sidan så gav ju den här liksom prognostiseringen. Finns förutsättningarna för att liksom organisera liksom tillhandahållandet av yrkesutbildning på rätt sätt då? Ja, men det jag ser i de här mer kortare spetsiga yrkesutbildningarna då, som finns inom yrkesskolan, det är ju att innehållet i de utbildningarna förändras ganska rejält över tid. Mm. Det är inte så att man har kursplanprocesser eller utbildningsplansprocesser som tar år, utan om man ser en förändring då kommer den omedelbart och den typen av beslutsfattande går till, det blir mycket snabbare. Så att där finns ju någonting som är väldigt stor skillnad jämfört mot högskolevärlden. Men de här utbildningsformerna svarar ju också mot de här två olika syftena, mer långsiktighet eller då mer korta puckar så att säga. Men mäktar ni mer av PAM? För att högskolan är fortfarande det som absolut flest söker sig till. Det går inte att jämföra intresset för akademisk utbildning och utan att liksom tala ner yrkesskolan, men det är ju så. Andelen unga som är intresserade för högre utbildning är markant mycket högre. Jag ska inte säga siffror som sen visar sig felaktiga. Men å andra sidan då, men vi är så ungefär en tiondel av grundutbildningen i högskolan. Visst. Mäktar ni mer då? Ja, men alltså, om det finns en långsiktig planering, alltså en högskolepolitisk agenda framöver 20 år, liksom att så här kommer framtiden att se ut, vi kommer att behöva mer kunskaper, så är det klart att vi ska bygga ut och vi ska ha förutsättningar att göra detta. Det finns nyligen studier som visar, där jag tror att vi måste väga in en sak till, och det är det att om man tittar på ett land som USA, som vi ofta jämför oss med, så är det ju så att man ser nu att det är alltså en segregation, framförallt socioekonomiskt, på de som kommer in på collegeutbildningarna. Samtidigt som man vet att 2/3 av alla jobb 2020 kommer att kräva minst en collegeutbildning, så har man inte en rekrytering för samma. Därför tycker jag det är viktigt att det är långsiktig planering, att vi vet hur många vill vi ha i högskolan. Kompletterat det, så tror jag att det är jätteviktigt att ge individen möjlighet att välja en yrkesinriktning, göra det man är intresserad av, men aldrig stänga dörren för de individerna den dagen han eller hon vill bygga på. Och då ska vi ha en bättre kommunikation. På vilket sätt bygger vi på, så vi inte individen behöver börja från början hela tiden, utan att vi har ett system där man fyller på kompetensen under arbetslivets gång.
Det där leder ju med till vad vår huvudsakliga ingång i utbildningspolitiken, alltså vår i bemärkelsen TCO, är, det är nämligen utveckling och omställning för fler och bättre jobb. Alltså vi ska se gå från det här linjära utbildningssystemstänket till att sluta det till ett yrke där livslångt lärande blir någonting praktiskt. Men alltså, din ingång var ju samtidigt då, uttryckte ju en skepsis mot liksom distansutbildningar som någon slags frälsande lösning. Men om vi ska se att man under hela yrkeslivet ska komma och gå till utbildning, kanske behöva kombinera utbildning i hög utsträckning med att jobba framöver. Hur löser man det utifrån den typen av logik kring hur man engagerar sig i utbildning idag? Då tycker jag det är viktigt att gå tillbaka. Jag sa inte att man inte ska ha distansutbildning. Jag tror att man måste ha vissa delar. Man ska också ha digitaliserade program för utbildningen. Men att det som kom fram här, det är ju så att vi ska ju inte tro att vi har en framtid. Det här handlar om att man får kunskap. Men vi vill ju ha en kunskapsfördjupning. Du har varit en stark förespråkare för detta. Och därför så tror jag att vi måste se att människorna får möjligheten också att göra vissa delar på campus. Att möta olika kompetenser. Det är en viktig del i en akademisk utbildning. Så det jag vill säga, jag tror att vi måste kombinera de här delarna. Thomas, en övergång till det här blir. Jag bad dig respektive formulera varsin fråga till den andra innan. Men kan inte jag få slå in en spik i kistan på distans? Dåliga distansutbildningar. Du kan göra det i anslutning till att jag ställer frågan. Pam undrade nämligen hur du såg på alltså hur man kan utveckla samverkan mellan yrkesskolan och akademin. Mm. Kan ni mötas på något sätt, alltså rent praktiskt i organisation och övergångar? Så är det absolut inte idag. Alltså kan man tänka sig olika sätt att kvalificera sig till ena från andra? Och i så fall hur? Så. Sen kan du få säga din pik till distans. Någonstans är det. Ja. Jag tycker att Pam har en poäng i det. Alltså, det finns idag alldeles... Alltså, om man flyttar från yrkesskolan till högskolan eller från högskolan till yrkesskola, då blir det en individfråga där man då på något sätt ska fatta någon form av beslut kring varje individ. Så kan vi inte ha det, utan vi måste bygga olika typer av strukturer och system. Och nu har då Universitets- och högskoleförbundet och Myndigheten för yrkeshögskolan, vi har bestämt oss för att ta tag i den frågan och se om vi kan arbeta fram förslag som vi då presenterar för politiken. Jag tror inte man kan bli så mycket mer konkret än så just nu, men jag tycker att det är ett väldigt viktigt område. Och som Pam var inne på tidigare, alltså i hela utbildningssystemet ska man naturligtvis undvika de utbildningar och de delsystem som på något sätt leder till återvändsgränder, för det kan vi liksom inte hantera. Men nu vill inte du bli mer konkret än så för att ni är mitt uppe i en utredning. Men om du liksom är då ändå, alltså Fritz-Pekare, vad tänker du, alltså, hur ser din... Vad kom man fram till, skulle du tro, om du sätter dig i din efterträdessituation, just den biten då? Och vart är ett svar på den frågan? Om hur man... Jag tror att en grundläggande förutsättning för att man ska kunna ha ett rörelse mellan olika eftergymnasiala utbildningsformer, det är väl att man har en hyfsat gemensam syn på behörighet. Alltså, vad är det man ska kunna för att få börja en utbildning? Idag är det två olika regelverk som gör att där ni då förklarar behöriga, kanske vi inte förklarar behörigt och tvärtom. Och det är ju naturligtvis ett hinder som man måste titta på. Och nu kommer jag att fråga en myndighetschef om en följdfråga på det som tangerar vad en offentlig utredning just nu håller på att se över. Men vad behöver man då göra? Alltså, med det ingångsvärdet när det kommer till tillträdesfrågan till högre utbildning då, ett uppdrag som Jörgen Tolin som utsett av regeringen att se över just tillträdes- och kvalificeringssystemet till högre utbildning. Har du någon tanke kring det? Alltså, det var du som ställde frågan ursprungligen kring ökad samverkan mellan UH och YH. Mm. Vad behöver komma till? Hur kan man få till en sån samsyn? För att fundamentalt skiljer sig ändå lärandemålen enormt. Ja, lärandemålen skiljer väldigt mycket. Ja, det här handlar om behörigheten in till olika utbildningar. Det är helt rätt. Alltså, vi måste kunna validera och se andra typer av behörigheter. Det gäller inte bara... Alltså, idag ser vi en enorm situation när det gäller den flyktingsituation som vi har idag. Här kommer individer, de har överhuvudtaget inte de behörigheter som vi sätter ner på papper. Så jag hoppas att Jörgen Tolin kommer fram till ett system där vi kan vara oerhört flexibla. Det innebär inte att vi ska
ska göra avkall på examensmål eller kvalitet i våra utbildningar, men vi måste kunna se andra kompetenser. Och där tror jag att vi kan resonera oss fram mycket bättre än det där. Och kanske slipper vi också den här diskussionen att vi ska bli yrkesutbildare på universitet och högskolor. Det tycker jag inte vi ska bli. Utan vi har olika roller att fylla, men komplettera varandra för en framtida marknad för unga människor och för de som vill fylla på. Jättekort svar på frågan. Tycker du på väg att ni blir det? Yrkesutbildare på högskolan? Jag tycker inte att vi blir det, men jag tycker att påtryckningarna från olika branschorganisationer är väldigt stark och jag motsätter mig det. Slutligen ska du också helt kort få svar på frågan som då såklart Thomas ställer till dig, och det rörde vad du tror kring dimensioneringen av yrket. Det har vi varit inne på lite grann av yrkeshögskolan i dess funktion. Vi kanske inte har en yrkeshögskola om 50 år, vi kanske inte har en högskola på samma sätt som vi känner idag, men vad tror du om liksom i spännvidd när det kommer till hur efterfrågan på den typen av utbildning ser ut? Vad tror du? Mindre eller större? Det är egentligen en enkel men ganska komplex fråga. Jag tror nog faktiskt inte att den blir så hemskt mycket större. Jag tror att i vissa delar kommer själva arbetslivet, alltså företagen, att vara stora utbildare inom många delar. Det finns en del som jag tror vi aldrig kommer att komma, eller vi kan inte komma ifrån, och som vi måste värna om och som jag tror separat kan bli större. Och det är väldigt mycket av hantverkskunnande idag. Alltså de som är plåtslagare, elektriker, alla de här. Det kommer aldrig att försvinna. Vi kommer att behöva detta framöver också. Och där tycker jag vi har en gemensam roll att värna om det. Tusen tack Pam och Thomas. Vi ska få en liten enkel gåva. Det ska Ulrik få sen också. Det hann han inte få. Det var jag som var för långsam. Tack så mycket Pam. Tack ska du ha. Tack. Ha en plock. Och så kör vi direkt på med våra två politiker som ska få resonera lite grann. Jag har sagt till dem väldigt strängt att de inte får debattera. Jag vill inte ha ett samtal som fokuserar kring att de försöker slå varann i termer av vem som gör bäst löften eller tar ut bäst riktmärken inför kommande budgetpropositioner och så vidare. Jag vill snarare ha en förutsättningslöst, det blir det ju inte, vi har väldigt tydliga förutsättningar här, men en politisk brainstorming kan vi kalla det kring vad det här liksom, alltså igen då, vi talar ofta med stort allvar kring konsekvenserna, vad strukturomvandlingen på arbetsmarknaden innebär, men är inte liksom motsvarande omvälvning som behöver komma till inom utbildningssystemet minst lika liksom dramatisk i termer av hur vi efterfrågar och tar del av utbildning. Ida? Alltså, om vårt samhälle förändras så måste ju såklart utbildningsdelarna i samhället också göra det. Alltså, de hänger ju ihop. Och hänger utbildningen inte med där, hänger vi i politiken inte med där, så kommer utbildningsdelarna bli relevanta. Och då försvårar vi ju den här samhällsförändringen. Och jag tror inte att de stora förändringar som vi ser på i samhället nu, att jag tror inte vi kan stoppa dem, jag tror inte vi kan bromsa dem, utan jag tror att vi behöver... Vill vi det? Nej, det tror jag inte, det tycker jag inte. Utan däremot så behöver vi väl se till att den här, att inte blir en alltför osäker och instabil förändring. Vad består förändringen Tar vi globalisering exempelvis, och här blir vi migrationspolitiken, och migrationen som vi ser nu är ju bara ett exempel i hur globaliseringen tar sig uttryck där. Alltså hela världen kommer närmare, inte bara närmare Sverige utan också in till Sverige. Så problem som vi har sett utanför våra gränser är nu här. Alltså och då betyder ju det att kompetenser som människor har fått, alltså våra utbildningssystem behöver inte bara klara av att validera någon som har jobbat och varit yrkesverksam i Sverige i 20 år. Alltså redan där har vi ju problem nu. Utan vi behöver också klara av att ta emot människor som har utbildat och jobbat och varit yrkesverksamma i helt andra delar av världen tidigare. Så det är ju en sån stor förändring, och där kommer ju även sen digitaliseringen är ju en annan, alltså att lära sig
saker kan man göra liksom, i en formell liksom, utbildning. Du kan göra det på jobbet. Du kan också göra det på YouTube eller idag. Eller läsa en kurs någon helt annanstans i liksom, ett helt annat utbildningssystem. Och de kunskaperna kan vara jättevärdefulla på svensk arbetsmarknad. Så det handlar inte bara om att validera licenser eller legitimationer från andra länder. Utan också bara kunskap som man har tagit till sig helt själv och organiskt i en delningsekonomi. Reell och informell kompetens. Ja. Mm. Filip, vad består då? Alltså motsvarigheten när det kommer till strukturomvandlingen på arbetsmarknaden. Vad består det i då inom utbildningssystemet och utbildnings... Liksom? Nej, men jag vill först säga det att jag delar Idas uppfattning om att jag tror inte att det vare sig går eller är önskvärt att försöka stoppa utvecklingen som vi ser globalt. Men däremot tror jag att vi i Sverige ska ha självförtroendet och viljan att försöka vara med och styra utvecklingen och se att vi faktiskt har en given plats där. Och då tror jag att vi ska från politiskt håll vara överens om att framtiden möter vi med mer kunskap och fler vägar till kunskap och inte lägre ambitioner från politiskt håll, för det finns det ju också politiska partier som menar. Och jag tror att det man däremot, jag tycker var intressant under hela dagen som diskuteras, men krävs det längre utbildning då för att vi ska kunna vara med? Jag tror inte det. Jag tror inte att vi behöver utbilda oss längre i mening att behöver byggas på fler år. Däremot så behöver vi skapa en mer effektiv, en mer kvalitetssäkrad utbildning med tydligare arbetslivsanknytning. För precis som visades här så har ju faktiskt Sverige en av de högsta etableringsåldrarna i hela Europa. Och då tror jag snarare utmaningen är att se till att arbetsmarknadens parter får tydligare koppling, att jobba parallellt i tidigt skede med utbildningsenheterna så att man på det sättet får ett bättre utbildningssystem. Så att vägarna till utbildning blir fler, tror du på, du var snarare inne på de här att ta vara på befintlig kompetens samtidigt som att det blir fler rent liksom, i antalet som vill utbilda sig på högre nivåer. Alltså, jag tror inte man behöver väl, alltså, det finns inget, de står inte emot varandra nödvändigtvis de här två, utan jag är nog helt överens här om att det här att man ska studera långa program tror jag kommer bli mindre och mindre attraktivt. Alltså, om man vill och är medveten om att jag kommer byta yrke, jag kommer byta massa arbetsgivare under min karriär, då vill jag kanske inte satsa 5 år på en högskoleexamen i framtiden, utan man kanske vill läsa 3 år först för att sen ha möjlighet att ha sparat sig sen och kunna gå in och ut utbildningen senare och bygga på de där ytterligare 2 åren kanske när man har arbetat några år. Men då har ni har en ganska gemensam samsyn då i vad, att förändringen består i att vi efterfrågar mer, så, mer utbildning och i andra former och på olika sätt. Så här. Men vad, det du beskriver som det som du tror att det kommer, så som du tror att det kommer tas uttryck framöver, utvecklingen går ju direkt åt direkt andra hållet. Alltså längre programutbildningar, mer professionsriktade, det var vi inne på alldeles nyss med Pam och Thomas. Och sen har ni båda sagt att vi ska inte försöka styra någonting åt ett annat håll, men dit det barkar nu som vi efterfrågar utbildning är ju faktiskt då fel utifrån hur den problemanalys ni gör och vad ni tänker om att hur det kommer att tas uttryck framöver. Ska man inte försöka styra om då och säga åt människor, unga och yrkesverksamma, att ni borde efterfråga annan typ av utbildning? Skapa incitament, liksom, system för att välja rätt då? Vad tänker du? Nej, jag menar det mer på att jag tror inte man kan stoppa globaliseringens effekter. Det tror jag är övermäktigt. Däremot så tror jag att man som politiker i Sverige absolut ska försöka vara med och styra och ha en god dialog med lärosätena om vilken typ av utbildning vi ska ha i Sverige, vilken typ av system vi ska ha och hur det ska utvecklas. Det är alldeles uppenbart. Och när jag pratar om kortare helgutbildningar, distansutbildningar, då menar jag inte bara jag inom det reguljära utbildningssystemet utan också det som krävs som ett omställningsuppdrag, det vill säga det som krävs senare i livet. Men det är alldeles uppenbart att den här frågan om hur det här ska utformas är väldigt komplex. Jag tycker att det har funnits flera olika exempel som har lyfts under dagen och också tidigare i den här diskussionen. Jag menar, är det här en fråga för det reguljära utbildningssystemet? Är det liksom vi som ska ha den diskussionen? Är det parterna som ska ta ett större ansvar för det här omställningsuppdraget för att det ska hittas fler vägar in? Eller är det politiken? Det är ju en jättespännande diskussion, både när det kommer till utformning men också när det kommer till finansiering. Ida, vad tänker du? Ska man, om utvecklingen går åt fel håll, borde vi inte då förändra systemet så att det bara går? Vi kan i alla fall börja med att skapa möjligheter för studenter, även äldre, att läsa samtidigt som man jobbar exempelvis. Och framförallt för de som har jobbat länge och har liksom inte bara sig själv att tänka på utan en familj och en inkomst och lån och grejer. Så det är ju en grej. Sen så är det här med kurser också, att kunna gå in och
Jag tror nog fortsatt att det kommer vara att, liksom, möjligt och attraktivt både på arbetsmarknaden och för individen att läsa program. Mm. Men du, har du redan läst delar av ett program eller ett helt program, så kanske du ändå behöver uppdatera en ny kurs i det där programmet. Säg, ja, men har du läst civilingenjörsprogrammet, så om 10 år efter du har avslutat det så kanske du har tillkommit en ny kurs. Och då behöver du kanske komplettera och läsa den. Men det ska fortfarande bli programform, och är det inom högskolan då? Eller, ja, fortfarande programform som är utgångspunkten, att tänka sig block av ut, liksom. Alltså, idag är det ju väldigt svårt att läsa, om du vill ta del av en specifik kurs som bara ges på ett program. Mm. Så är det ju väldigt svårt att läsa bara den. Då behöver vi söka in till programmet. Och kurser överlag har vi inte jättemånga av. Så här, som relevansen i de sommarkurser vi har är ju en sån, en sån sak som man skulle kunna förändra, och där jag tror att politiken behöver ge ett tydligare uppdrag till våra universitet och högskolor för att det ska ske en förändring där. Så fler det är, jag ser lite motsättningar. Å ena sidan så program ska ändå vara utgångspunkten och fler program, men sen så ska det också förekomma fler, det ska uppdrag från politiken till för fler fragment, mer inslag av fragmentiserad utbildning då, liksom, alltså i kurser på olika sätt. Så det finns en vad tror du letar, jag tror du letar skillnader. Jag tror faktiskt att det finns det är en, så mycket lättare att ta del av ett utbildningsprogram som man ser som ett block, som ett program. Alltså det blir översiktligt när du ska välja det. Det blir tydligare vad du är, och du får lite ett mål serverat på ett fat. Så jag tror att det kommer vara fortsatt attraktivt. Sen om alla programmen ska vara så långa som de är idag, eller om du ska vara tvungen att läsa klart, alltså där kanske vi behöver differentiera och ändra dem. Sen så är det också ofta så att idag att en kurs ges antingen som helt fristående eller som del av ett program. Och så skulle det nödvändigtvis inte behöva vara. Utan att man kan fylla på från medstudenter eller med liksom arbetsfolk som jobbar egentligen på sommaren, och ta in lite fler studenter och så. Så att det blir mer flexibelt. Någonting som jag inte får ihop, så att inte be det. Det Filip, alltså, de här spaningarna vi varit inne på tidigare, beskrev de här, alltså, att vi kommer ha fler chanser att få överleva större för de som vill bli personliga tränare och brandmän än vad det är för butiksbeträden och telefonförsäljare och så. Så dels, jag kan konstatera att det är liksom det som utvecklingen nu innebär en påtaglig utmaning för, det är dels traditionella arbetaryrken i viss utsträckning, det är populära ungdomsyrken, sånt som unga jobbar med tidigt i livet. Sådär. Och sen så är det då lite motsägelsefullt åt andra hållet, populära, professionsriktade, långa akademiska utbildningar. Som min egen, jag håller på att utbilda mig till jurist, sen på tok för lång tid tillbaka, inte klar än. Så det blir så här, hur ska vi, alltså, jag då som inte är så jätteung längre, borde jag verkligen ta min examen? Borde jag inte liksom skrocka pam? Borde inte jag bara liksom tackla av och konstatera att jag kommer inte jobba som jurist? Hoppas på att jag framöver kommer kunna validera liksom den reella kompetensen som jag gjort mig i andra sammanhang för att få det som liksom meriter. Och åt andra hållet, de som är jätteunga idag, hur ser det ut för dem i termer av att de yrken som de traditionellt är hänvisade till kommer antagligen försvinna, och de utbildningar som de primärt intresserar sig för kommer vara mindre relevanta. Alltså, vad blir implikationen utifrån ett politiskt perspektiv mer specifikt, hur man ska liksom planera, organisera? Ska vi ha universitet och högskolor överhuvudtaget framöver? Ska vi ha liksom yrkesskolor på det sättet? Eller hur ska man hitta någonting nytt? För din personliga fråga så hänvisar det till en studievägledare. Men vad gäller frågan om hur vi ska möta det faktum att vi egentligen vet ganska lite om framtiden, så handlar det snarare om återigen en inställning. Vi ska inte ha utbildningssystem som så här begränsar oss och sätter ramar och stelbent. Och det är det som snarare har varit ett problem och är ett problem. Men sen exakt hur det ska utformas, det är inte jag säker på att jag
idag kan eller bör svara på, utan det är ju exakt det jag menar. Det behövs en tydligare dialog, inte bara på den här typen av konferenser, utan kontinuerligt parallellt hela tiden. Men, dialog mellan? Jag menar på att det behövs både mellan politik och akademi, men också mycket tydligare med näringsliv, med parterna, för jag tror att de har mycket mer att bidra med än vad man får chans att göra idag. En sån sak som jag vet lyfts upp ofta när man pratar med näringslivet, en spaning då, man får blicka fram ur verktygslagen och blicka framåt 20 år, det är ju behovet att vi behöver få ett utbildningssystem som öppnar upp sig mot omvärlden. Vi pratar om globalisering, öppenhet som en generationsfråga. Men i framtiden kommer vi ju konkurrera inte bara med mellan företag och export och import. Vi kommer konkurrera också med de bästa medarbetarna. Medarbetare som mycket väl kan tänka sig att inte bara flytta från Göteborg till Stockholm eller från Filipstad till Stockholm för den delen, utan mellan länder. Och det innebär att vi måste få utbildningssystem som är så attraktiva och öppna så att de faktiskt kan locka till sig kompetens. Både därför att vi vet att vi behöver bli fler människor ur ett demografiskt perspektiv, men också för att ska vi kunna skapa framtidens jobb, ja, då kan vi inte bara perspektivet vilka jobb har vi här och nu, då behöver vi också knyta till oss de människor som faktiskt har förmågan att skapa nya varor och tjänster. Och jag tror att frågan som jag ibland får av företagsledare, det var någon från Volvo som sa så här, jaha, varför ska man just välja Sverige då? Och då menar jag på att Sverige har väldigt goda förutsättningar att kunna vara detta land som knyter till sig kompetensen för ett jämlikt samhälle med goda välfärdsinrättningar. Men då måste utbildningssystemet hänga med och då måste det öppnas upp. Det må ha varit en diffus fråga, men det var sannolikt ett politikersvar där. Vi ska bli bättre på allt, uppfattar jag lite grann. Liksom, så känner jag hela. Men Ida då, vad tänker du kring? Alltså, den här, hur ska unga efterfråga utbildning? För att det ska vara liksom utifrån ett då, för den arbetsmarknad de ska verka på, relevant. Alltså det de faktiskt väljer att studera då. Alltså, vi hörde tidigare, du var inte med då, men man sa att kreativa yrken, Anna Breman från Swedbank konstaterat att kreativa jobb respektive många typer av omsorg, vård- och omsorgsyrken och den typen av tjänstemannayrken kommer vara de som liksom är, dominerar i framtiden. Alltså hur, för de som inte vill jobba som tjänstemän och inte känner sig så, så att säga, kreativa, vad är man hänvisad till en liten, liksom, kan, alltså, vilken arbetsmarknad är man hänvisad till då? Hur ska man utbilda sig för den då? Behöver man ja, alltså, exakt hur arbetsmarknaden kommer att se ut, det vet vi ju inte. Men jag tror att en förutsättning är ju att om man kollar på varför yrkeshögskolan fungerar så bra idag, trots den här förändringen som vi ser, är ju att man har korta utbildningar till jobb som man tror är osäkra om de kommer finnas kvar i framtiden. Har vi ett utbildningssystem där vi utbildar människor länge till någonting som sen kommer kanske försvinna, ja, då är ju inte det hållbart. Men har du bara behövt utbilda dig en kortare tid och sen får ett jobb och sen behöver byta från det jobbet, ja, då är det ju ingen skada skedd. Så länge du då kan utbilda om dig och få en omställning och få hjälp och vidareutbilda dig där igen. Mm. Så att det, liksom, det tror jag är en lösning. Sen så har vi ju tyvärr idag en ganska felaktig verklighetsuppfattning kring de här valen eller icke-valen som man som ung gör på gymnasiet och inför gymnasiet. På vilket sätt? Vi tenderar att vilja läsa, elever tenderar att vilja göra ett icke-val. Och, det är Ulrik pratade om som och, många dör. Ja, men här, exakt. Och tar då, ser då så här, men om jag inte gillar matte så tar jag samhällsprogrammet. Sanningen är ju att läser man samhällsprogrammet och får sådär betyg och sen när man är klar inte känner sig redo för att studera vidare, ja, då är dörrarna stängda. Du har fler dörrar öppna. Alltså läser du ett yrkesprogram idag så har du ju alla möjligheter att läsa upp din högskolebehörighet. Både grundläggande och särskild. Men det går inte att göra tvärtom. Och där tror jag att vi har en stor utmaning och någonting som vi behöver ändra på. Och jag vet inte exakt hur man ska göra det, men där tror jag man behöver göra ändringar inom gymnasieskolan. Så att man inte bara kan gå in och ut i akademisk utbildning, utan också in och ut inom akademin och yrkesutbildning. Och idag är det väldigt svårt. Där är ju behörigheterna, som man var inne på här innan, ett stort hinder. Men du tror fortfarande på så att säga, två eller flera spår som huvuddrag? Det är ändå innebörden av det. Det skulle kunna vara att man läser ett studieförberedande program, men sen så även om man läser natur så har man möjlighet att läsa ett block 300 poäng yrke. Exempelvis.
Så det måste ju inte vara att det är så tydliga spår som det är, så tydliga spår som i alla fall uppfattar att det är mellan de här gymnasievalen idag. Utan att de går lite mer in i varandra. Så. Vi måste strax sluta. Som sista kort fråga. Ni har liksom ganska enstämmigt sagt att vi kommer inte utbilda oss längre. Samtidigt som andra sidan som sammanhåller programkonceptet inom utbildningsutbud kommer vara dominerande. Så uppfattar jag lite grann att ni båda drar åt. Men liksom i termer av så när man då i livet utbildar sig, tror du att vi kommer primärt liksom kommer behöva utbilda oss på högre nivåer tidigare i livet, eller så att säga på en mer eller tvärtom komplettera med, ja men alltså helt enkelt lätt man tänker sig att kunskapskraven förändras, alltså karaktären på kunskap vi behöver för att kunna liksom vara relevanta på arbetsmarknaden blir mer och mer akademiska på olika sätt. Det förflyttas lite grann neråt så att säga, och vi får mer och mer inslag inom även gymnasieskolan. Alltså det är det jag får efter. Tror ni att liksom, nivåerna utifrån vårt nivåtänk av liksom primär, sekundär, tertiär utbildning idag kommer det snarare förflyttas sig liksom till att bli mer intensivt under unga år, och sen så liksom duttar vi till med ny kunskap vid behov senare i livet, eller kommer vi snarare att utbilda oss så att säga, kort sjok hela tiden liksom under livet på lite huxflux där. Nu får man tänka utanför det konventionella skolsystemet. Jättekort, för vi måste sluta nu. Jag tror man kommer utbilda sig mer under hela, från och till under hela livet än vad man gör idag. Och jag tycker trenden nu är ju att många företag väljer att istället för att invänta att man är 29 år och har en masterexamen, så faktiskt plockar man in unga människor redan då, för man ser potential, man ser andra förmågor. Kanske har man en kandidat som man sedan kan bygga på med yrkesrelevant kompetens. Det tror jag är en trend vi ser. Och sen tror jag den andra stora trenden inom utbildning är ju snarare att man pratar om kvalitet. Vi kan inte bara addera massa år och tro att det löser om vi inte går ta tag i grundproblematiken då. Det är att många upplever att de inte har en kvalitativ utbildning, och det märker också näringslivet av. Tusen tack. Varm applåd till Filip Boström, Ida Ruge. Tack.